kör vi igång. Klockan är 20:30 och alla har kommit. Det är politikervecka och vad tog dagväg? Försvann han? Här är du. Här ska du in. Du får komma hit, så. Och sen så har vi Dag där. Hej. Så, välkomna allihopa till vårt EY-seminarium, EY-seminarium om skapa investeringar i sjukvården, bättre hälsa i Sverige. Idén till det här seminariet, det föddes under Almedalsveckan för 2 år sedan. Vi var runt och gick på seminarier och lyssnade på ett helt annat ämne, nämligen produktiviteten i sjukvården. Och vi har själva haft seminarier om det här genom åren och vi har också jobbat rätt mycket med de här frågorna. Ni vet, trycket på sjukvården ökar rätt kraftigt i och med demografins utveckling. Och vi blir fler och kostnaderna sticker iväg. Därav det här fokuset. Men det som, och de reflektioner och funderingar som vi gjorde är att det är väldigt få som pratar om vad vi kan göra för att förhindra att vi blir sjuka eller patienter överhuvudtaget. Och dessutom så tycker vi att vi behöver lite nya infallsvinklar. Att försöka effektivisera vården och styra patienterna rätt från början så att vi inte får in dem på akuten. Det har vi alla hört, det har vi diskuterat i över 40 år, det sägs ofta i debatten. Och driver man produktivitetsfrågorna alldeles för tufft inne på sjukhusen, då trycker man ju på patientsäkerhetsknappen. Och så säger man också att patienterna kommer ju att dö om vi driver här för fort och för snabbt. Så vi tycker att låt oss ägna 55 minuter åt här i Almedalen att flytta fokus från att reparera och laga till att förebygga så att vi inte blir sjuka. Så därför så har vi det här seminariet och vi har också genomfört en studie som strax kommer presenteras som då heter den naiva möjligtvis rubriken Hur skapar vi patientbrist? WHO, enligt WHO, Folkhälso World Health Organization, de har kommit fram till och slagit fast att 80% av alla hjärtinfarkter och stroke är ett resultat av ohälsosamma levnadsvanor. Så varför investeras då merparten av våra skattepengar i att för att bota istället för att förebygga? Och vår panel nu som ska diskutera det här, väldigt glada att ni är här. Vi har Anders Tegnell här, du är ställföreträdande generaldirektör för Folkhälsomyndigheten. Vi var på ditt kontor häromdagen, hade du en väldigt viktig väska på ditt rum. Såg lite antik ut, men det var den inte egentligen. Jag har med den hit också. Ja, det är bra. Du är statsepidemiolog. Försök att säga det 3 gånger snabbt en tisdagkväll. Tack för att du är här. Dag Larsson, roligt att du är här. Vi är väldigt glada för det. Du är ordförande för SKL sjukvårdsdelegation. Och sen så är du socialdemokratiskt landstingsråd i Stockholm. Och sen har vi då Lina Axelsson Kilblom. Du är grundskolechef. Du är ledamot av skolkommissionen, men också ordförande för Mind som arbetar med att förebygga psykisk ohälsa. Och så har vi Ann Karlsson som inte har lika många tillika roller som vi har fått med på listan. Du är vd för Apoteket AB. Och så har vi Daniel Bremhagen. Du jobbar på EY och jobbar mycket med vårdfrågor och har också varit projektledare för den här studien som vi strax ska prata lite mer om. Jag tycker vi ger dem en varm välkomnande applåd. Och jag som modererar det här, jag heter Ulf Borgkrans. Jag är ansvarig för våra konsulttjänster på nordisk basis och har jobbat väldigt mycket med sjukvårdsfrågor. Inte bara de här effektivitetsfrågorna utan också en till viss del styrning kan man säga. Jag har jobbat mycket med olika typer av reformer och sånt. Första frågan här som jag tänkte fråga var och en utav er, så vi går väl från höger till vänster här. Vad gör din verksamhet för att bidra till en bättre hälsa i Sverige? Oj då, det är en jättefråga. Det är ju liksom hela det. Ja, extremt, och det är ljuv musik att höra det här att vi behöver investera mer i prevention och kanske inte så mycket när det egentligen är för sent. Nej, men det här är hela Folkhälsomyndighetens raison d'être. Det är ju det här vi lever för, att skapa bättre hälsa. Och kanske en aspekt som jag tycker är viktig att ta fram, hur skapar vi bättre hälsa utan att öka skillnaden mellan olika grupper? För det är nog där vi har våra riktigt stora problem i Sverige idag. Vår hälsa fortsätter förbättras successivt, med undantag inom psykisk ohälsa och en del annat, men på det hela taget väldigt positivt.
Men vi har en viss drivning åt att vi får en större spridning i samhället. Och det behöver vi. Kan man se det? Pratar om, eller ja, det? Absolut. Mm. Man kan se det på olika sätt. En enkelt sätt att titta på det är att titta på personens utbildning. Och då ser vi, liksom, har man lyckats ta sig igenom en universitetsutbildning så lever man kanske 10 år längre än någon som inte har lyckats ta sig dit. Nu är det tänkte man inte på när man sökte in. Så. Nej, och det stod väl inte i några ansökningshandlingar heller. Kryssar du här så får du leva 10 år till. Nej, men det kanske är en bra grej. Kanske man skulle kunna fundera på som någon slags folkhälsogrej. Ja. Det är ju inte utbildningen som gör att man lever 10 år längre, men det är en indikator på att vi har ett samhälle som blir mer och mer heterogent när det gäller hälsa. Och det behöver vi fundera på, bland annat i de här modellerna på hur vi kan hantera det. Dag, du får välja lite vilket ben du vill stå på. För att svara på den här frågan. Det är klart att vi har ju, jag tycker man måste börja med att först säga att vi har en fantastisk hälso- och sjukvård i Sverige totalt sett. Vi når ju enastående medicinska resultat till förhållandevis begränsade kostnader om man jämför vårt system med andra länders sjukvårdssystem. Men om du frågar vad vi gör rent preventivt och sådana saker, vad vi, förutom att bota folk när de redan blir sjuka, så gör vi nog på tok för lite. Och det är en allmän diskussion som förs runt om i sjukvårdssverige att vi skulle behöva arbeta ihop med andra aktörer, ihop med kommunerna, att man borde förstärka folkhälsoarbetet. Det finns ju en diskussion som pågår för närvarande, delvis initierad av Göran Stiernstedt och hans utredning som handlar om effektiv vård, som handlar om att försöka vrida sjukvårdsresurserna ifrån de stora akutsjukhusen i riktning mot primärvården. Och om primärvården fungerar som jag skulle vilja att den skulle göra, då skulle den arbeta mycket mer preventivt. Det är inte så ofta man hör politiker prata om det här, är det? Jo, det pratas en hel del. Sen så är det väl som så att det här är ju trögrörliga system, så jag är snarast nog mer bekymrad att det händer flit. Ja. Ja. Lina, det finns väl ingen hejd på vad man kan lägga för olika roller på skolan. Och nu kommer ytterligare en fråga. Vad kan ni göra? Jo, men vi är ju den institution i Sverige som kanske producerar mest ohälsa på ett sätt. Samtidigt som skolan gör enormt mycket redan idag. Jag är ju grundskolechef i Haninge kommun och vi har väl ungefär 1% av Sveriges elever. Och vi... Och sen sitter jag med i skolkommissionen där vi diskuterar den här aspekten ganska mycket. Det jag vill säga är att idag har vi ett skolsystem där ungefär 15% av eleverna inte kommer in på gymnasiet. Vilket är en enorm ohälsoriskfaktor. Inte bara för den psykiska ohälsan men även för kriminalitet och droger. Så att vi har ett system som producerar nästan givet tal. Och så länge vi fortsätter göra som vi gör nu så kommer vi producera det här talet. Och så har vi 30% av eleverna som inte kommer ut från gymnasiet med betyg så att de kan gå vidare. Liksom så. Och, så att skolan gör väldigt, väldigt mycket samtidigt som vi skapar mycket stigma i elevers identitet som sedan påverkar dem väldigt länge. Och skolan brottas med precis samma utmaningar som Folkhälsoinstitutet här indikerade. Att vi ser att föräldrars utbildningsbakgrund ger mycket mer effekt på elevernas möjligheter att klara grundskolan. Och den aspekt jag skulle vilja ta till den här debatten är väl just hur vi ser på gruppdynamiska effekter i samhället. Att det är inte så mycket vi pratar om det, utan vi låter det bara hända så att säga. Och sen får väl vissa skylla sig själva liksom att de både röker och äter fel och inte sover och så vidare. Så att det där är någonting vi måste prata mer om. Mm. Ann, inte apotekets idé att hjälpa till att bota sjuka? Ja, vi vill nog snarare hjälpa människor att leva ett liv i hälsa, om man säger så. Men som du menar är ju att vi möter ju alltid människor när de är i behandling. Ja, det gör vi. Så att det är ju genom att gå in genom vår dörr och hämta ut läkemedlen som man också på ofta många gånger nästan startar sin behandling. Så att där finns ju vi och hjälper till så att behandlingen gör nytta. Och en viktig del av det är ju att förklara och lyssna på människan som kommer in kring hennes oro med behandlingen och kanske sin sjukdomsbild. Va? Mm. Det gör vi. Men sen möter vi ju människor som är tvärfriska, både per diagnos och i sin egen känsla, men som är oroliga för någonting. Och där vet vi att vi skulle kunna göra mycket mer preventivt
på apoteken än vad vi faktiskt gör idag. Och vi vet det genom att vi har under årens lopp jobbat med hälsostödjande arbete, bland annat som vi kallar hälsokollen, där vi har mött människor under ungefär en halvtimme, 40 minuter och diskuterat och coachat kring just välmående, höll jag på att säga, vardagen, men levnadsformer. Det kan vara frågor bara så enkelt som hur mycket rör du dig, och vi mäter ett midjemått. Och när i den typen av hälsotjänster så kan vi konstatera att mycket, mycket små preventiva insatser hos oss som bedömer att vi är friska men som faktiskt skulle kunna drabbas av sjukdom längre fram, skulle kunna göra stora underverk. Så det jag skulle föra in i debatten, det är ju hur vi kan börja snabbare och samverka, för vår sjukvård är mycket, mycket bra, jag håller med om det. Men förebyggande arbete tycker jag inte är särskilt bra i Sverige. Jag tycker vi skulle kunna göra mycket, mycket mer där. Ska vi lyssna på, eller Daniel, vad gör EY? Ja, vad gör vi? Du och jag vill få kalla våra kollegor. Ja, för det första så får vi vara med att stötta våra kunder i deras effektiviseringsuppdrag. I deras verklighet så får vi ge rådgivning och vara med i genomförandet av de effektiviseringsinitiativ som man tar. En annan sak som vi också gör är ju att vi vill vara delaktiga i debatten, bland annat här i Almedalen. Och till det så har vi här gjort en studie som vi har jobbat med väldigt lång tid, som handlar om hur vi skapar patientbrist. Där egentligen en fråga som jag ställer till mina kunder inom vården är: vill vi egentligen ha patientbrist? Och då blir den ganska provocerande, men bra upplever man den. Ska du berätta lite om vad vi kom fram till? Ja. Som Ulf inledde med här så har vi under en längre tid funderat på de här frågorna, och idag lanserar vi den här studien som kommer sig av att jag har förmånen att vara ute och arbeta med diverse vårdproducenter varje dag. Och jag är imponerad av den aktivitetsnivå de har, den ambition som finns och det engagemang som finns i att faktiskt skapa förbättringar konstant. Det pågår oerhört många initiativ. Och om vi nu har 96 akutsjukhus i Sverige, så ska vi nog räkna med att det finns åtminstone ett par tusen effektiviseringsinitiativ tagna bara på sjukhusnivån. Tittar vi sedan några nivåer upp så har vi ett antal tusen till. Och det vi har sett är att de samordnas inte alltid. Nästan alla är av ett gott syfte, skulle kunna få en bra effekt. Men när det är så många på en gång så är det verkligen svårt att lyckas med de allra bästa. Och utifrån det så backade vi tillbaka, inte ett steg utan flera steg, och fundera på vad är det vi är ute efter, vad är det vi vill ha. Nej, vi vill nog ha en befolkning i Sverige som lever länge och som lever med hög kvalitet. Låt oss kalla det med lycka. Leva lyckligt och länge. Och då tog vi inspiration ifrån en amerikansk stiftelse som heter Robert Wood Johnson Foundation, som rankar staterna i USA utifrån deras hälsoutfall. Hälsoutfallet är då en produkt av hur länge man lever och vilken livskvalitet man upplever. När man tittar på att det är hälsoutfall, vi vill ha ett högt hälsoutfall, då går nästa steg till att titta på vilka faktorer påverkar det här. Då har man kommit fram till att det handlar dels om den kliniska vården. Hur pass tillgänglig är den och vilken kvalitet håller den? Men det handlar också om den fysiska miljön. Har vi tillgång till rent vatten? Hur är boende? Hur är pendlingsmöjligheter? Är det så att vi lever i ett land där man har dålig tillgång till rent vatten, då blir den fysiska miljön den absolut starkaste faktorn i att påverka vårt hälsoutfall. Socioekonomiska faktorer, så som vilken som vi är inne på här också. Vilken utbildning har vi? Vad har vi för sysselsättning? Hur ser våra familjeförhållanden ut? Mycket stor påverkan på hälsoutfallet. Och det sista, hälsobeteende. Hur har vi det med rökning, stillasittande arbete, övriga beteenden som kan vara skadliga för vår hälsa? De här faktorerna
kan man då väga mot varandra. Och som jag sa tidigare, så fysisk miljö, ja, fungerar inte infrastrukturen ordentligt, då väger den väldigt mycket. Skulle vi säga för 100 år sedan i Sverige så var det nog fysisk miljö som var mest påverkan på vårt hälsoutfall. Medan den idag har betydligt lägre. Vi tog inspiration från den här. Vi tittade på öppna jämförelser och satte våra aktuarier på att under 6 månader göra en regressionsanalys. För att se hur ser det här ut i Sverige. Vad väger de olika faktorerna och var har man ett högt hälsoutfall eller utfall för hälsa. Och jag kan väl säga så här att Halland, Jönköping ligger väldigt bra till för att högt hälsoutfall. Man lever länge, man upplever att man har en god livskvalitet. Det som kan vara lite tråkigt i det här är att det hjälper inte för någon av oss att flytta dit och sedan tro att vi ska bli lyckliga och leva länge. Vi är redan för gamla. Stockholm ligger också ganska bra till. Mycket beroende på att Stockholm har ett högt medvetande om just hälsobeteenden. Befolkningen i Stockholm är sådan att man tänker ofta på det här. Men tittar vi på kommunnivån så finns det enorma skillnader mellan kommunerna, inte minst i Stockholm. Vad kommer vi då fram till? Ja, så här såg det ut. Vi ser att 32% påverkan på vårt hälsoutfall utgörs av vårt hälsobeteende. Då har vi räknat med faktorer på hur pass stor andel med fetma finns det i regionen. Hur pass stor andel finns det som har stillasittande fritid. Hur pass mycket motionerar man och hur står det till med rökvanor. 32% väger faktorn. Socioekonomi väger 40%. Klinisk vård väger 8% och infrastrukturen eller den fysiska miljön väger 20%. Det här är det som påverkar hälsoutfallet i Sverige. Vi ska väl ge någon brasklapp i att ja, det kan diffa på att vissa faktorer har inte funnits mätta i Sverige som har funnits i den amerikanska utvärderingen. Men i stort så stämmer det här och det är gedigna siffror. Det som är tacksamt med Sverige är att vi har verkligen ett stort underlag med mätningar och siffror. Det här var inte så överraskande. Det är ganska likt hur det ser ut i USA. Nästa steg i vår studie blev att se hur investerar vi i de här olika faktorerna. Då gick vi igenom hur mycket av våra gemensamma skattepengar lägger vi som kan härledas till respektive hälsofaktor. Vad lägger staten, vad lägger landstingen, vad lägger kommunerna och på vilka aktiviteter lägger man det? Vi kommer fram till den fantastiska siffran 1360 miljarder. Jag tycker man reagerar bara man hör siffran. Det är mycket pengar som går varje år. Och fördelningen blir då så här. 55% av vår gemensamma budget läggs på socioekonomi. 27% på klinisk vård. 17% på fysisk miljö. Och 1% på att utveckla och förbättra vårt hälsobeteende. I pengar räknat så har vi för klinisk vård ungefär 370 miljarder och för utveckling av hälsobeteende ungefär 1 miljard. Och om vi då jämför de här två så har vi till vänster vilken påverkan på vårt hälsoutfall har klinisk vård och hälsobeteende. Hur investerar vi våra skattepengar på klinisk vård eller hälsobeteende? Här har vi en ganska intressant diff som vi tycker är själva huvudslutsatsen av vår studie. Där slutsatsen handlar om hur kan vi omallokera medel ifrån, om det skulle vara klinisk vård eller möjligen något annat område, till att bli än bättre på att utveckla och stimulera vårt hälsobeteende i Sverige. Den första tanken man får av det här
handlar ju om incitament. Vi vet alla att ett beteende, tyvärr så är faktiskt inte någon av oss som är här idag särskilt förändringsbenägen. De beteenden vi har med oss, nu är det många som inte höll med, men ni har fel faktiskt. Det känns skönt att veta. Ja. De beteenden vi har idag, det är sådana som vi har fått till oss i skolan, under vår uppväxt. Och självklart så hoppas jag att vi fortsatt kan utvecklas, men mycket är stilla. Och det innebär ju då att om vi ska få ett hälsosamt beteende eller att kunna stötta, att sätta beteenden som är och främjar vår hälsa, så är det tidigt. Det är förskolor, skolor och under uppväxten hos familjen. Och det här idag är det ju då kommuner som betalar och investerar i. Om vi då lyckas sätta de här bra beteenden, ja, då borde det ju vara landstingen och till viss del stat som kammar hem vinsten på att vi insjuknar i färre sjukdomar. Eller vi får färre insjuknanden i sjukdomar. Den här incitamentsproblematiken tror vi är mycket hämmande på att vi faktiskt ska få igång ett ökat hälsobeteende. Vi gick också vidare för att beräkna hur kan vi skapa en nyttokalkyl av hälsobeteendefrämjande aktiviteter. Och då använder vi den här modellen. Vad kostar egentligen en sjukdom? Ja, i rena pengar så består det av direkta kostnader och indirekta kostnader. Insjuknar jag i, låt säga att jag får en hjärtinfarkt, då blir det lite slutenvård, förhoppningsvis så blir det öppenvård efter det, och läkemedel, plus att det då kommer att kosta statlig sjukersättning eller först från där jag arbetar. Men indirekt så är det också så att jag producerar ingenting under den här tiden jag är sjuk, och om jag har tur så har jag några närstående som bryr sig om mig som också får skapa ett produktionsbortfall. Vi tittade på risknivåerna för att insjukna i tre diagnoser. Vi har hjärtinfarkt, vi har stroke och vi har lungcancer. Och så räknade vi med enbart de kostnader som är kopplade till landstingsnivå. Alltså slutenvård, öppenvård, läkemedel. Och så tog vi och funderade på om vi kan lyfta de kommuner som ligger lägre än de 100 bästa till nivån för de 100 bästa. Hur mycket färre insjuknanden i de här tre diagnoserna skulle vi få? Och vilken besparing skulle det då leda till för landstingen? Och under ett års tid så skulle man spara 3 miljarder kronor. Enbart på de här tre direkta kostnaderna. Och bara det första året av sjukdomen. Och då har vi dessutom alltså 100 kommuner som ligger kvar på samma nivå. Behöver inte göra någonting. Poängen med det här är också att påvisa att vi kan nog inte sätta in insatser som går över hela landet. Utan det finns stora skillnader mellan kommuner. Och de största effekterna har vi att vinna på att lyfta de kommuner som kan skapa störst vinst. Det finns ju förstås många hinder förutom det här. Men här har vi faktiskt gjort ett business case. Och 3 miljarder kanske inte låter så mycket i sammanhanget. Samtidigt så skulle man med ett antal antaganden om de här riskfaktorerna och dess påverkan på flera andra diagnoser, flera andra runt omkring områden över en längre tid, ganska så enkelt komma fram till väldigt stora summor. Men de här 3 miljarderna, det är faktiskt säkra summor. Problemet är att det är en lång investeringshorisont. En del pratar om att det tar en generation att påverka det här. Och det är möjligt att det är så. Men vi tror för att kunna komma vidare och de slutsatser vi drar så behöver vi behöver skaffa ett ramverk för att investera i hälsoarbetet. Det är inget konstigt idag att investera i mycket långsiktiga infrastrukturprojekt
eller även miljöprojekt. Och det man gör är att man gör en livscykelanalys, man gör nyttokalkyler, och utifrån det så kan man faktiskt fatta beslut om långa investeringar. För att det ska lyckas så behöver vi också nya sätt att mäta och följa upp hälsoinsatser. Det finns det finns redan idag väldigt goda exempel. Det finns ett projekt i Norrtälje 1000 som kallas för En lättare framtid, där man har gått in och arbetat med, man har en stor andel överviktiga 4-åringar och arbetat med det och sett till att den andelen har minskat. Det finns en rökfri skola på flera ställen i Sverige, Karlstad tror jag det var från början. Men det finns också andra exempel från andra länder där man i Australien och USA har sänkt priset med 50% på nyttig mat. Och faktiskt sett en mycket stor andel som övergår till nyttig mat istället för att äta onyttig mat. Och här har man då mätt vad de betyder. Och det tror vi är viktigt för att det ska bli en bra, tillräckligt hög status och tillräckligt hög tilltro till de här investeringarna. Tack Daniel, och efter att du gjorde den här studien så ångrade du att du lämnade Halland. Intressant. Ja, eller Skåne, vi är också hälsosamma då. Ja. Hörrni, jag tänkte ställa någon fråga till publiken också, men innan jag gör det, Anders, det här kände vi ju till sedan tidigare, väl? Ja, det här är ju som sagt var djurmusik, men det är ju precis det vi hela tiden kommer fram till, att preventiva insatser är nästan alltid mer kostnadseffektiva än de kurativa. Sen, ja, dels så kan man ju alltid fundera på siffrorna här, och det kan vi säkert göra många omgångar, men jag tror inte man ska fastna i dem, för att det finns något business case även om man vrider på några siffror lite här och där, och det är kanske inte där den stora diskussionen ligger, utan den stora diskussionen ligger väl i hur kan man flytta fokus till att göra de här preventiva insatserna mer, skapa incitament för dem på olika sätt, göra dem tydligare. Men jag tror att det är viktigt då att ha kvar diskussionen om, det gäller att hitta de effektiva preventiva insatserna, för det finns väldigt mycket olika preventiva insatser med ganska dålig evidensbakgrund och sånt, och det gäller att vi hittar dem. Och då kommer vi tillbaka till det du sa här på slutet om mätbarheten och följa upp. Jag tror det är också jätteviktigt. Vi har lite för mycket spridda insatser lite här och där i samhället där som vi inte är så duktiga på att följa upp. Och det är lite tråkigt, för att hade vi följt upp dem så hade vi nog kunnat bli mycket bättre och fokusera bättre på de insatserna som faktiskt kan fungera. Tänkte innan jag släpper in Lina här, dagproblematiken med att kommunerna investerar och landstingen skördar, så att säga. Hur kan man komma runt det? Alltså jag tycker att det här är, jag tycker det är en bra studie, det vill jag säga. Och den bevisar ju övertydligt att vi borde lägga mer på förebyggande folkhälsoarbete än vad vi gör i Sverige. Sen finns ju en nackdel då, med, eftersom det kan jag då drista mig att säga som folkvald politiker, att om politiker skulle gå ut och säga så här att vi tar 3 miljarder kronor för sjukvården och så lägger vi det på att, och då finns det ju väldigt många olika preventiva metoder, vi kan trycka broschyrer där det står att folk ska sluta röka, den politiken kommer inte att överleva, för medborgarna kommer att bli förbannade och så. Det är ju nämligen så att de här 3 miljarderna används ju till saker och ting som folk uppskattar, med sjukvård och sådana saker. Jag tror att vi kan sänka sjukvårdens kostnader, eller vi kan sänka sjukvårdens utmaningar genom att arbeta mycket mer förebyggande med folkhälsa, vilket ni bevisar oerhört mycket. Och då kan man ju fundera på var ska vi använda de resurserna någonstans, och då vill jag ändå problematisera lite grann, utan att säga att ni har fel, för ni har inte fel, utan ni har rätt i att vi borde satsa mer på förebyggande arbete. Jag får gärna säga att vi har fel, för då blir det mer. Ja, men det, jag kan bara antyda att det finns andra utmaningar, lite försiktigt. Jag träffade, var på Cancerfondens stora seminarium som var ägde rum för ett par månader sedan. Där det är nämligen sjukvården lite grann offer för sina egna framgångar på sitt sätt. Vi blir bättre och bättre på att se till så att folk inte dör i cancer, för att ta ett exempel. Och överlev folk, vi kommer att få 100,000-tals människor, kanske uppåt 500,000 människor som kommer att leva sitt liv med kronisk cancer. De människorna kommer behöva sjukvård och omsorgsverksamheter. Vi har också blivit bättre, jag blir djupt upprörd, för jag vill kalla det här för gammaldags klassklyftor. Det är frågan om när det handlar om skillnader i överlevnad och sådana saker och skillnader i ohälsa.
Men det är klart att vi kan ju se också att i viss utsträckning så är vi ändå effektiva på att se till så att folk lever längre. För medellivslängden totalt sett för hela befolkningen ökar ju. Och då kommer ju andra sjukdomar. Ja. Vi har en tickande demensbomb med Alzheimer och annat. Så att det finns ju enormt stora vårdbehov även framgent där vi behöver stoppa pengarna i. Och jag tror i och för sig att det ni säger här är att om sjukvården ska klara sina arbetsuppgifter i framtiden, då är det ju helt nödvändigt att vi lägger mer resurser och kraft och tid och energi på förebyggande folkhälsoarbete. I andra fall så kommer vi inte klara arbetsuppgifterna i alla fall, därför att demografin kommer att utsätta oss för helt omöjliga utmaningar. Det bästa är väl att man dör vid 67 frisk? Ja, det bästa är väl att man får leva väldigt länge och ett kul liv. Och sen så, det kan ju vara en av sina egna preferenser. Jag hoppas att jag dör knall och fall en vacker dag. Ja, det är ju det bästa. Ja. Lina? Jo, nu ska jag vara lite provocerande här. Jag tror nog att vi har vetat den här siffran i 100 år. Jag tror det här är väl inget nytt, att det är billigare för liksom, så här. Men frågan är ju, sättet vi organiserade för idag, jag hörde bara när vi började, staten, landstinget, kommuner, så finns regioner, det är liksom, ja men det här är ju gamla strukturer som faktiskt omöjliggör att vi samarbetar kring ett mål. Jag känner ju bara att vi alla liksom, vi är 100 som står i våra egna boxar och tycker någonting, fast vi förmår väldigt lite tillsammans. Och då tänker jag så här, vad vi idag skulle behöva kanske det stora paraplyet som har ett mål. Och det kanske är likvärdig folkhälsa på något sätt, oavsett socioekonomisk bakgrund, oavsett ursprung. Och utifrån det lite samarbeta, för jag tänker så här, kommunal liksom, ekonomi eller landstingsekonomi, det handlar om våra skattepengar som just nu faktiskt fungerar ganska ineffektivt. Det är ju det här det visar ju på. Vi satsar inte på det vi behöver, och det handlar ju om att det är olika chefer och alla har olika mål. Var är det gemensamma målet? Så det där gör mig lite, ja, vi kan säga att vi ska göra mer, lärarna ska göra mer i klassrum, eller att landstinget ska spara hit eller dit. Nej, det är nog lite samarbete som behövs här. I skolkommissionen har vi föreslagit till exempel att skolmyndigheter ska jobba mer regionalt med samarbete med skolor, så att den här dialogen kring det gemensamma målet uppstår. Och då kanske vi måste titta på hur vi är organiserade i Sverige. Vi måste kanske titta på det demokratiska inflytandet, hur vi kan samarbeta. Jag vet att det här väcker jättemycket känslor hos alla. Bara, nej, kom inte hit och ta min stol. Men har vi syftet är viktigare än att var och en får behålla sin stol och att strukturerna. För att det här är ju gamla strukturer vi har. Det här är ju 150 år gammalt. Det är kanske dags att tänka lite nytt med folkhälsan i fokus. Ja. Så. Tycker det känns lite läskigt. Ann, du pratade också om samarbete inledningsvis. Vem skulle apoteket? Nej, jag ska försöka svara på det snabbt. Jag ska bara säga att det är ju så. Det handlar ju om en synsättsfråga, det vill säga att samhället ska hjälpa de sjuka, inte att hjälpa oss att inte bli sjuka. Det är det som ligger i strukturen. Och den måste man ändra på. Det gör man inte på liksom i en handvändning. Det kan vara hålla med om. Men jag tror att man kan sätta till insatser. Jag tycker den här jämförelsen du gör med infrastrukturprojekt till exempel, hur vi tillför ganska mycket resurser i stora infrastrukturprojekt som är långa ledtider på och leveranser långt bort. Det är ju också någonting som vi kan sluta upp kring och göra kring folkhälsoarbete, tycker jag. Jag tror till exempel att skulle varje medborgare få en check, en hälsocheck att använda per år för just förebyggande insatser, 17 skulle det hända grejer. Men så länge det är liksom en diskussion huruvida vi ska ta från den ena och ge till den andra, då kan vi hålla på att diskutera länge som helst. För att det är gamla perspektiv som vi ska göra upp med, och det tar tid. Och hur kan apoteket göra? Ja, definitivt. Utmaningen som vi ser när vi har tillfört den typen av tjänster är att människor älskar dem men vill inte betala för dem. Så att idag vill man inte som privatperson betala 700 kronor för en hälsosamtal och hälsocoachande arbete. Däremot vill man gärna ha det. Och det har ju delvis att göra med att man ser att det är liksom en, ja, man går mycket billigare till primärvården än vad man går och får en hälsostödjande diskussion. Och det behöver vi liksom, det behöver vi se, vi som fattar besluten. Så att finansieringen är nödvändig att man hjälper till med, men jag tror inte att det behöver vara ett sån här tröstlöst, väldigt omständligt arbete som tar oss
30 år. Jag tror att man kan bestämmas för den typen av insatser, och det i sig påverkar då, tror jag, strukturerna. Lina? Jo, jag tror det här handlar, för att det här med checkar har vi provat. Vi har provat den inom skolan, och vi har en mer segregerad skola än någonsin. Det jag tänker på, det här handlar om samhällsplanering. Jag märker ofta när jag träffar kommuner och så vidare, var man bygger en skola, vem som går på skolan avgör sammansättningen av skolan. Och jag tänker så här, i USA har man gjort studier när man betalade fattiga invånare att flytta till ett bättre bostadsområde, och man såg att deras liksom kvalitet i folkhälsotermer, så att säga, blev bättre, för sammanhanget skapar människor. Har vi fattiga människor utan utbildning som bor på vissa områden, för det är så vi har samhällsplanerat, ja, så kommer det bli en negativ spiral och motsatt. För vi vet att välutbildade människor fattar ofta mera medvetna val gällande, man ser på läskkonsumtion, man ser liksom att det blir bara mer och mer skillnad. Och det är väl här vi måste säga att det här är en fråga som berör oss alla. Vi kan inte stå i våra boxar och tycka att det här är skola, för vi jobbar med undervisning, och det här är hälsa, utan det här måste vi nog ha lite gemensamma tankar kring. Anders Dag vill kommentera, sen måste jag bara ställa den här frågan till publiken. Det är så spännande att se svaret. Anders? Nej, men lite grann på samma linje här. Jag tror att eftersom det är ojämlikheten som är den drivande i mycket av våra problem, så tror jag att man måste vara väldigt försiktig med det här med att gå på liksom lägga för mycket ansvar och sånt på individerna. Jag tror som du säger att här har vi liksom ett slags samhällsansvar. Det är en del av vårt samhällskontrakt där vi ska skapa förutsättningar för vår befolkning att kunna leva ett hälsosamt liv. Och då måste de insatserna göras på ett sätt att alla kan tillgängliggöra sig. Och vi vet att de flesta av de här grejerna som man väljer, då är det de redan frälsta som väljer dem. Mm. Utan vi måste skapa incitament och möjligheter även för de som inte väljer åt det här hållet att hitta möjligheter att även där skapa sig en bättre hälsa. Och det tror jag är jätteviktigt att ha med sig, oavsett vad man nu väljer i de här bitarna. Sen, jag menar, vi lever i de strukturer vi har sen Axel Oxenstiernas tid. Och vi kan ju inte vänta på att de ändrar sig. Jag tror nog att vi kan göra mer i de strukturer vi har också, genom att ha ett närmare och bättre samarbete och lite mer öppna för att det finns olika aktörer som kan göra insatser här. Du, en följdfråga bara. Du är ju läkare också. Så vad tycker du egentligen om de här frågorna? Nej, men du är lite i de här sammanhangen, sidan och andra sidan. Nej, men i de här sammanhangen är det faktiskt precis så rätt skönt att vara läkare, för då kan jag faktiskt säga det jag tycker. Jag tycker det är rätt tråkigt att vår svenska läkarkår har hamnat i den här fällan. Men att det är det kurativa som är det viktiga. Jag har haft fascinerande möten med olika läkargrupper där man har liksom, men det är bara klo hållit ifrån sig de här preventiva frågorna som jag tycker är extremt viktiga. Du är ett undantag. Ja, men det där börjar också i skolan. Ja. Jag tror att med en annan typ av utbildning, en annan inriktning som man faktiskt har i andra länder, så skulle vi ha en mycket bättre även läkarkår på att driva de här frågorna än vad vi har idag. Mm. Därför vi inte har någon läkare i panelen här idag. Jo, du. Förlåt, Dag. Nej, jag är lärare i botten faktiskt, måste jag säga. Ja, ja. Det går bra också. Ja, absolut. Nej, men en sak som sägs som jag tror är riktigt, det är att vi behöver ju samverka mycket mer mellan skolan och sjukvården, mellan kommuner och landsting. Norrtälje är ju ett alldeles utmärkt exempel där man faktiskt utvecklar sjukvården och omsorgsverksamheten och folkhälsoarbetet. Och jag tycker fler runt om i Sverige borde lära av det som sker i Norrtälje överlag. Men sen ska man inte heller, och där håller jag med dig Anders, att man ska inte underskatta utmaningen. Därför att det här handlar inte om att folk är korkade. Folk är ganska upp. De flesta vet att det är farligt att röka vid det här laget. Ändå kan vi se hemma i min hembygd i Stockholmsregionen med några enorma skillnader i livslängd. Och där vi kan se att befolkningens medellivslängd ökar i nästan hela regionen. Sjunker ju faktiskt till och med i vissa delar av Stockholmsregionen för närvarande. Det är ju inte liksom att det går omkring korkade individer. Det går omkring, vi har ett system som inte liksom tillräckligt mycket riktar in resurserna mot de befolkningsgrupper som faktiskt skulle behöva hjälp. Med både hur sjukvården är organiserad, vi har minst sjukvårdsresurser där folk är sjukast, men också kring varför vi borde satsa enormt mycket på skolhälsan i de områden där vi ser att vi verkligen har enorma hälsoutmaningar. Så jag tror att det handlar om att orka rikta folkhälsoarbetet mot de områden, de befolkningsgrupper där vi har de tuffaste utmaningarna. Andra människor, där jag själv då bor, jag bor inne på Södermalm, där går ju alla människor omkring med hälsoappar och är så hälsomedvetna och friska och allt möjligt sånt där. Det är inte de som är bekymret. Bekymret
Är de här andra som visst har hört att det är farligt att röka och det är dumt att inte röra på sig och sådana saker, men de lever i en livssituation med tunga, slitsamma arbeten exempelvis, dåliga miljöer och en kulturell miljö som faktiskt inte stimulerar till ett hälsosamt beteende heller. Tror du trycket på frågan kommer att öka i och med att vi har 163 000 flyktingar? Som har... Ja, jag tror att vi kommer att stå inför ännu större hälsoutmaningar framöver i Sverige. Vi måste göra någonting åt det där, för att i annat fall så, ja, dels är det ju individuella tragedier, men sen tror jag också att påfrestningarna på välfärdssystemet kommer att bli tuffa om vi inte liksom lyckas arbeta bättre förebyggande, absolut. Innan jag släpper in Lina, nu äntligen min fråga till publiken, har jag väntat länge här. Jag tänkte, apropå Dag, du sa det här med folkval och ingen politiker vill, kommer att överleva. Eller hur nu? Jag uttryckte mig inte drastiskt, men det beror på att bilden var lite drastisk. Jag vill bara se om det är själva grunden. Precis, vi kan ju vara drastiska här idag. Så jag tänkte fråga en publikfråga, och ni har röda och gröna lappar. Och då går det till så här, du får 1 000 kronor, och att antingen så spenderar du den då på friskvård, då tar du upp en grön lapp, eller så investerar du i klinisk och medicinsk utveckling. Du överbevisar dagen. Ja, jag tycker så. Däremot är det så, som så att när vi drar ner där så kommer tyvärr de cancersjuka och de demenssjuka käka upp mycket av det där. Ja, men det här det är ju tvärtom. Det här visar ju precis det jag precis sagt, att det är de frälsta vet ju redan hur det ska vara. Ja, det är de som är här, menar du? Och det är de som är här. Ah, okay. Så det är ju liksom, så som vanligt så predikar vi för fel grupper, det gör vi ju igen. Ja. Eller så blev de frälsta idag. Då, Lina. Jo, jag tänker så här, inom skolan så ser jag en utveckling som jag tror också finns i samhället generellt. Och det är just det här att vi, i och med att vi har en mycket större del av valfrihet också, för man tror liksom att det är incitament till aktivt ansvarstagande för sitt samhälle, så blir det också vissa som inte riktigt gör de här valen, och att det finns en viss sorts marknadisering i hela systemet som jag ser i skolan, och den innebär att det finns kanske innovativa system, det finns saker som kan göras effektivare, men marknadiseringen innebär att det finns vinnare, men det finns också förlorare. Och därför tänker jag att vi behöver nog, jag hör sällan att det finns ett nationellt mål kring de här sakerna, där vi kanske också inkluderar skatter på saker som är extremt ohälsosamma. Vi pratar socker, cigaretter och så vidare, men också att vi kanske jobbar tydligt med gemensamma mål. Jag hör inte att vi i Sverige ska bli världens mest hälsosamma folk, att vi ska höja vår medellivslängd med ett visst antal år. Och jag ser andra tal som också är oroväckande, eftersom jag jobbar med mind, oro. Alltså, jag tror att psykisk ohälsa idag käkar upp nästan 3% av BNP. Och det bara växer. Och det växer bland de unga. Och det känner jag så här, ja, vi har ett system som är ganska tufft. Vissa slås ut tidigt. Och vi har en befolkning. Och vi ser här folkhälsa. Ja, det handlar om kvalitet, livskvalitet. Och är man orolig så är den ganska låg. Även fast man fysiskt är frisk. Hur, innan jag släpper in Anna, hur långt kan man gå, tror du? Du pratar om sockerskatt och individuella incitament, men det finns ju, titta i andra länder, där har man olika försäkringspremier beroende på hur hälsosam man är, alltså den typen av, hur långt kan man gå? Fast så tänker jag återigen, då tror vi på att marknadsmekanismen ska styra det här. Det här handlar ju om vilket land ska vi ha? Ska vi bara låta vem som helst styra det? Är det den med pengar som ska styra, den största lobbybudgeten ska styra? Eller är det de folkvalda som faktiskt har ett väldigt stort ansvar här? Att våga ta fram och sätta tydliga mål som vi kan jobba mot. För det hör inte jag idag. Jag känner att skolan ska göra vissa saker, landstingen andra. Vi har liksom, så att jag saknar lite det där. Men tror du inte att det kan vara så att läkemedelsindustrin är starka lobbyister idag på att investera i... Ja, jag tror inte läkemedelsindustrin vill att vi ska vara sjuka. Nej. Ansvaret, tror jag. Jag delar din uppfattning. Jag tror att det är viktigt. Men jag säger att jag tror också att det är farligt, även om jag inte tror att någon av oss menar det, att liksom så att vänta på de nationella både målen och riktlinjerna för att det ska hända någonting. Jag tror att det viktigaste vi kan göra är ju att agera på något sätt i mindre
i mindre sammanhang. Det vill säga att vi jobbar i ett landsting eller en kommun eller i en stad, men att vi liksom samverkar inom ramen för mindre enheter där vi snabbt kan få en förflyttning. Mm. När vi har varit med i sådana satsningar, och det kan handla om att det är en stad, vi tillsammans med våra vårdcentraler, några företag och sen vi, då får man ju snabba förflyttningar också för de personerna som är med. Det vill säga i hälsoförbättrande levnadsvanor. Mm. Och det är ju den vi far efter. Så jag tror att jag delar din uppfattning att samhället ska stå bakom nationell synsätt och också mål, men jag tror att jätteviktigt för alla oss som kan agera lokalt, och många av oss kan ju det, att faktiskt göra det, gå ut och verkställa gemensamma satsningar. Mm. Dag? Jag tror att det sker ju ändå en del bra saker, och en av de sakerna som gör mig lite glad är att det startas ett antal hälsomottagningar, inte minst i Stockholm då, dit vården kan remittera. Alltså hamnar du på sjukhuset och är kraftigt överviktig och röker och äter fel, så kan du få remiss och komma till sådana här hälsomottagning. Och även om jag vågar hävda att det är strukturer som ska angripas så att vi i grunden kan komma åt liksom de här stora folkhälsoklyftorna, och det är ett samhälleligt problem, inte ett individuellt problem, så är det klart att de individer som lever ohälsosamt ska ju få hjälp. Och det finns mer att göra på det området generellt sett. Om det finns någon fråga för publiken så viftar ni bara, och sen så kommer vi fram med en mikrofon och så får ni ställa er fråga. Det jag tänker på är att det finns en risk med alla dessa små samarbeten. För jag har många gånger suttit på möten när vi ska samarbeta länsstyrelse om det ena och andra. Och först bara att förklara hur sin egen organisation fungerar tar en timme, och så ska man lyssna på alla andra. Vi kommer inte fram till så mycket. Och så fort det är dags att stoppa in pengar eller leverera, så är det sällan man lyckas med någonting. Och en annan sak som jag är lite allergisk mot, att vi har dessa klämkäcka projekt som håller på i 3 år. Vi startar upp någonting och nya loggor, och sen 3 år senare så är det borta. Vi kanske behöver lite annat, och det tar inte ifrån alla liksom initiativ, och eftersom jag själv representerar också en ideell förening då, Mind, som jobbar lokalt med, och som faktiskt har väldigt stor framgång, men så måste vi faktiskt ta tag i det här samhälleligt. Eller hur illa måste det gå innan vi faktiskt sätter det här ganska högt på agendan? Mm. Så. Anders? Nej, men lite grann i den här diskussionen, liksom, vad ska ske nationellt och vad ska lokalt? Jag menar, vi har ju en struktur i Sverige med den här fördelade mandaten och makten mellan de olika nivåerna, och den har ju både för- och nackdelar, och jag tror att man ska spinna på de fördelar man har med den här lokala kännedomen och den lokala arbetet som kan göras. Så jag tror det är jätteviktigt att man inte tappar bort den biten, för det är där vi har våra stora fördelar jämfört med många andra länder som är tungt toppstyrda, så att säga. Det hindrar ju inte att det fortfarande finns en roll för den nationella nivån att hjälpa till att mäta, hitta bra mätmetoder, kunna sprida goda exempel mellan olika delar av landet och sånt, och få det här att gå snabbare och röra sig fortare. Men jag tror liksom inom rätt mycket andra områden där vi jobbar, så just det här att man har den lokala förankringen och förståelsen. Mycket av de här sakerna är ju liksom någon slags demokratifråga. Det gäller liksom att ha den förankringen för att kunna gå ut och vara trovärdigt. Jag tror inte vi någonsin kommer tillbaka till de här stora nationella kampanjerna med 68 brödskivor och sånt. Nej. Har vi i alla fall inte för Folkhälsomyndigheten någon ambition om att gå till hållet. Jag tror. Jag tänker också i de politiken kan ju gå före här. Nu föreslår man i måndags en digitaliseringsmiljard. Den skulle kunna läggas någon annanstans. Nu är det bara ett förslag, men i januari så kom det också en produktivitetsmiljard, eller heter den effektivitetsmiljard. Den går ju att lägga direkt på det här istället, för det är ingenting som vården har förväntat sig från början. Så därifrån kan man få resurserna utan att för den del ta bort någonting från vården, så att säga. Strax, Lina, får vi en publikfråga, om du bara säger vad du heter. Hej, jag heter Elisabeth Wahlgren. Jag är en av volontärerna på Mind, där Lina är ordförande. Men jag har också ett förflutet inom konsultvärlden och investment banking. Jag hör här hur ni pratar om ett business case. Första året 3 miljarder. Wow! Det är bara en lång horisont. Våra folkvalda har en placeringshorisont på 4 år. Och då undrar jag, vilka är investerarna som kan tänka sig att ha en lång placeringshorisont? Är det våra pensionsfonder? Eller är det någon annan?
Går det här att bygga ihop i ett större system? Frågan kanske är för tidigt ställd, men jag ville väcka den. Man skickar den till Dag. Nej, jag reagerar faktiskt lite grann mot den här fyraåriga planeringshorisonten som du hävdar att alla folkvalda lever efter. För det, jag vågar ändå påstå, jag tycker om att skälla på de som befinner sig på andra sidan blockgränsen än vad jag själv gör. Jag tycker det finns massa saker och ting som de gör som helt felaktiga. Men kring väldigt mycket av de här grundläggande frågorna om att vi borde växla ner ifrån storsjukhus till den kliniska vården till den förebyggande vården så finns det ju en bred samsyn. Jag är också ganska optimistisk. Det finns ju, regeringen har ju tillsatt den här jämlikhetskommissionen som ska ta fram ett antal förslag som rimligtvis kommer att handla om folkhälsoarbete. Jag tror att om man arbetar klokt i den här kommissionen så kommer man lägga fram förslag som kommer att kunna gå och samla mycket breda majoriteter om i Sveriges riksdag. Så att jag är nog lite mer optimistisk där faktiskt om det politiska beslutsfattandets möjligheter på det området. Lina? Jag tror att istället att de här stora AP-fonderna investerar pengar i Academedia nu som börsnoteras så tycker jag att de skulle faktiskt satsa på folkhälsan. Det är ändå liksom hand i hand. Däremot så tänker jag så här, man tittar på från landstingets håll ändå som skolans horisont så har all psykiatri backat bort från skolan. Vi tar hand idag om fall som psykiatrin tog hand om för 10 år sedan. Och skola är inte bra på att behandla psykoser och andra saker. Det gör vi i vår dagliga. Så att man må ha mycket ambitioner och sådär. Men där jag står och de rektorer jag coachar så hör jag ingenting och vi får inget stöd. Så här lite samarbete. Så att vi kan tycka att vi har gamla strukturer. Men jag vet inte att Folkhälsoinstitutet har knackat på min dörr. Och inte heller landstinget. Så vi är ganska ensamma i våran lilla box. Men det kanske handlar om att jag inte kan räcka ut handen till er heller. Liksom så. Men jag tänker så här att vi Anders, måste fundera. Det blir lite obehagligt med det här. Han rör på sig här. Vill jag inte säga något. Nej, men vi är oberoende av utsträckta händer och var vi är någonstans så är det ju helt klart från vår sida att skolan är ju den viktigaste arenan för det här. Och det har vi pratat om och diskuterat och vi har haft kontakter med både Skolinspektion och Skolverket i de här frågorna. Men det är svårt. För även där så kämpar man ju med prioriteringar på olika håll och att vi gång på gång pekar att elevhälsan har nedmonterats på de flesta skolor i landet på ett sätt som är på gränsen till helt oacceptabelt. Man kan knappt ens upprätthålla liksom normala vaccinationsprogram och sånt längre. Så att här har ju skett tyvärr ett utveckling åt alldeles fel håll. Och vi är ju helt, skulle tycka var jätteroligt om vi kunde hitta liksom en gemensam plattform för att driva den här frågan vidare. För att här finns jättemycket att göra utan att prata gigantiska resurser för det. Men jag tror att skolan behöver liksom verkligen ta sig och fundera på sin roll inom folkhälsan. Inte minst med tanke på var elevhälsan är på väg någonstans. Mm. Vi behöver runda av för jag vet att alla ska iväg på andra saker. Men jag ska ändå ställa frågan och ni får snabbt svara på den och dagvifta det här. Om ni vill tala om ett råd som ni skulle vilja ge i debatten, vad skulle det vara? Dag. Nej, men jag tar fast det är svårt som politiker att ge ett råd. Kanske. Ja, det är svårt. Men jag skulle nog säga så att detta område som är extremt eftersatt, det är precis det som Anders pratade om alldeles nyss, det är elevhälsan. Vi ser att vi har växande psykisk ohälsa bland de unga. Jag tror dock inte att det beror på att alla lärarna är så elaka i skolan och sådana saker. Jag tror att det är betydligt mer komplicerade faktorer bakom. Det beror på vilket samhälle vi bygger. Det beror på hur arbetsmarknaden ser ut för unga människor. Det beror på hur det är att bli ung vuxen i Sverige. Så att det är klart att skolhälsovården och förebyggande insatser och sånt kan hjälpa till att försöka hantera de där problemen. Men jag tror att också egentligen att vi behöver. Och det här är så typiskt exempel. Ibland är det mycket mer komplicerat och vi behöver fundera över ett mycket bredare fält om vi så att säga ska förbättra den psykiska hälsan bland unga människor i Sverige. Ann, ett råd? Jag har redan varit inne på det. Jag tror ju nämligen på att man ska göra långsiktiga satsningar kombinerat med att uppmuntra lokala initiativ. Jag står fast vid det. Och långsiktiga satsningar, precis som vi har pratat om i andra sammanhang som sker idag i Sverige, i infrastruktur och annat. Den typen av långsiktiga satsningar bör man göra genom att tillföra en ganska stor summa pengar vars syfte är att åstadkomma bättre folkhälsa. Man kan välja en gruppering som
som heter unga vuxna till exempel, bara för att få det ännu mer avgränsat, för att kunna följa effekterna. Det tror jag på, kombinerat med att uppmuntra och stimulera när man går in riktat i vissa särskilt utsatta områden i Sverige. Ett råd? Ja, jag först och främst måste jag bara säga att jag tycker det är komiskt att Folkhälsoinstitutet och landstingspolitiken tycker att skolan ska göra mer. Ja, så tack för den. Men sen mitt råd är nog att jag kanske ska bli bättre på att fråga om samarbete. Ja. Och faktiskt ställa lite krav. Att det räcker inte med att jag hör att de har pratat om att stödja. Men man kanske ställer lite krav. Nej, men nu kan vi hjälpas åt att lyckas med de här frågorna. Så, tack. Daniel, ett råd? Ja, nej, men jag tror på, som studien säger här också, att vi behöver ha tydliga ramverk för hur beräknar vi de här investeringarna. Och då tror jag också att de kommer komma av sig själv. De får en större respekt och en större plats i debatten. Och Anders, slutligen. Sista ordet, ett råd. Nej, men jag tror att det finns en som kan låta som en floskel här med hälsa i alla politikområden. Och lite grann är det vi har pratat om, att jag tror att det är viktigt att vi tar med oss folkhälsan in i en massa andra arenor. Vi har inte en tung tradition att göra det i Sverige. Vi har liksom haft en folkhälsa som har utvecklats av sig själv på grund av att vi har socioekonomiskt och sånt, vi så mycket bättre. Och då har det här hängt med matematik. Nu är vi inte där längre. Nu måste vi tänka specifikt på folkhälsa i infrastruktursatsningar, i satsningar på skolan och på andra områden. Jag tror det är där vi behöver bli bättre. Tack för det. Och publiken, hur tyckte ni att de skötte sig? Grönt kort, har de gjort bra ifrån sig? Rött, lite bättre nästa gång. Bra, då tackar vi panelen med varm applåd.